Kan de inte klämma ut ungarna lite snabbare bara? Ja, det var ju frågan det... som jag ställde mig när jag läste det här. Men det undrar jag också. Och det här är så oerhört provocerande. Faktiskt. Alltså det är bland det mest provocerade jag varit för väldigt länge när jag läste den här. Så att det som har hänt här är alltså att personalen på SÖS kvinnoklinik i Stockholm hade alltså fått ett blädderblock med förslag på hur sjukhuset skulle spara pengar. Och ett av förslagen var att man skulle ta bort paprikan på mackan, skippa det lilla påslakanet i babyfilten och så vidare. Och personalen blev skitförbannad. Med all rätta. Och sa att det är helt orimligt att vi ska hålla på att spara in på små saker i det här patientnära arbetet som inte kommer att lösa kvinnoklinikens sparbeting. Så att då var det så att kvinnokliniken hade sparbeting på 72 miljoner för att de gjorde en felfakturering 2019. Och då säger verksamhetschefen att de måste göra strukturella förändringar och så. Och personalen säger, men vad fan, det är inte så här vi löser det här problemet. Och det här är ju jättesorgligt och tråkigt på många sätt. Oerhört klantigt kommunicerat, såklart. Men det blir ännu värre när man pratar. För helvete. Så. Nu är min telefon död. Ottoben! Det är ännu mer provocerande är ju då att man intervjuar sjukhusets vd, Mikael Runsjö. Och han säger så här. Han börjar ju då med så här bla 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 icke-svar och säger att det är självklart att jag förstår den oro som de ger uttryck för. Besparingar är aldrig någonting som är positivt. Vi försöker se det som att vi ska göra en effektivisering. Det vill säga att vi ska göra besparingar men samtidigt bibehålla eller till och med förbättra kvaliteten. Det är en jätteutmaning givetvis, säger han till kanalen. Men här kommer det som är oerhört dystopiskt. Det gäller ju att varje verksamhet kan bära sina kostnader med de intäkter man får från olika avtal. Kvinnokliniken har ju möjlighet att göra fler förlossningar. Då får man också ökade intäkter. Det hänger lite på vad man själv presterar. Alltså det här är så jävla sjukt. Alltså jag vill bara säga så här, som chef för ett privat bolag. Vad han pratar med nu, det här är ju en oförtäckt kritik mot de som jobbar som är förlata. Och inte förlöser tillräckligt många. Det är det som är grunden i problemet här. Om de bara jobbar lite hårdare, de här sjuksyrorna, då ska vi nog säga att vi kan dra in de här pengarna som de har slarvat bort. Det är de som har gjort ett accountingfel, verkar det som. Men lösningen är att sjuksyrorna ska jobba ännu hårdare. Och jag vill bara säga här, vi som har kommit upp i den åldern att en del börjar få barn, det var ingen rolig upplevelse för väldigt många av dem att föda. Att inte få plats, att det är panik, att liksom behöva föda på ställen där man liksom, rummen känns osäkra. Det är liksom panik i förlossningsvården. Det är inte, alltså, det är exakt där, alltså det här är där staten möter. Där staten och vi som samhälle möter det första, kanske en av de viktigaste skedena som folk går igenom i sina liv är att se sina barn födas. Och många upplever det som extremt otryggt. Och då har du chefen som går ut. Då har du chefen, det privata. Liksom, det här är liksom, effektivisera. Nej, vi får väl effektivisera. Liksom, det är hela det här snacket, hela den jävla jargongen. Och liksom, som chef går ut och bara helt uppenbart bara kritiserar. Det här är ju lite sparken ska han ha. Jag blir chefshatig. Men absolut. Man kan väl säga så här. Det finns så många saker du hade kunnat säga. Det var det här du valde att säga. Det är speciellt. Ja, det är... Jag blir helt matt, liksom. Det här är ju verkligen där som vi pratar om hela tiden. Att, alltså, när vi pratar om sjukvården, att liksom... Sjukvården är inte ett jävla företag. Alltså, sjukvården ska inte vara ett jävla företag. Mm-hmm. Det är helt orimligt att behandla det som att det är vilken jävla verksamhet som helst. Därför att... Det är liksom människor är där i när de behöver, när de är döende, när de är som mest utsatta så söker de sig till sjukvården. Och det får inte se ut så här. Det får inte sitta en vd på en kvinnoklinik och säga, ja men vi kan väl effektivisera födslarna lite. Vi kan väl göra fler förlossningar. Så här. Men jag tänker mer någon form av robot. Alltså man lägger in så får man också, åker man in och så åker man ut i andra. Lite som McDonald's hade jag tänkt det här med Och det är också det här som är grejen. Man ska komma ihåg, alltså Runsjö har ingenting att förlora
på att det här går åt helvete. Det är också därför många av de här cheferna är så olämpade. För att om allting privatiseras så kan han alltid räkna med att han får mycket bättre lön i ett privat bolag som sen ska ta över det där. De enda som förlorar på det här och de enda som får skulden, det är patienterna och sjuksköterskorna. Alltså läkarna och sjuksköterskorna. Det är arbetarna och de som ska få vården. Det är Sveriges, liksom, de här människorna är alltid säkrade. Och det här är ju liksom, det är därför den här typen av submerged state också är så jävla problematisk. Mm. Med saker som vi vill ha som en tjänst till alla svenskar. Det är ett tveksamt uttryck. Jag blir det mest provocerande att ha på mycket, mycket länge, kan jag säga. Alltså jag tyckte att det var helt... Det här är en av anledningarna till att de som jobbar på sjukhusen ska rösta fram dem, sina ledare. Mm. Det är bara så här. Och så att det finns en... med en annan artikel jag har länkat här som är pandemiåret gav regionen rekordartat miljardöverskott för att det gör ju det här ännu mer galet. Pandemiåret 2020 var ett kris som samtidigt gav positiva ekonomiska resultat i kommuner och regioner. Region Stockholm med hela 5,8 miljarder. Mm. Men det går ju inte naturligtvis att hjälpa. Nej, det är viktigt att ni bajsar ut ungarna snabbare liksom. Alltså det blir extra provocerande i den kontexten då. Så att Region Stockholm, där den här kvinnokliniken ligger, har alltså gått med vinst 5,8 miljarder i överskott. För att man har levererat mindre sjukvård. Man är ju så här. Man ska ju säga så här. Det här är ju för att man har ställt in en massa sjukvård. För att man har velat ha liksom högt i tak för att ta emot corona behandlingar. Så att man har ju skjutit upp en massa saker som inte är akuta. Men det är ännu mer provocerande att tänka sig att det sitter barnmorskor på en kvinnoklinik och blir så här, kan ni kanske sluta ha paprika på mackorna? Kan ni sluta typ av eller så här, påslakan till bebisarna? Samtidigt som liksom de har en skuld på en bråkdel av vad överskottet var 2020. Alltså du förstår, det är så här, det är så orimligt allting. Ja. Det är så himla orimligt och det blir ännu mer provocerande i den kontexten. Att det finns uppenbarligen pengar i regionen och ändå ska den här jävla kliniken spara in på saker som känns jävligt viktiga för verksamheten. Men alltså det är ju, det här är ju en gammal strategi och man måste ju komma ihåg den här. Man ska komma ihåg att Region Stockholm är moderat högfäste. Moderaterna vill privatisera. Och hur privatiserar man bäst? Jo, det är genom att långsamt införa saker som privat sjukvårdsförsäkring. Långsamt se till så att du kan få vård fast i privat regi. Och se till så att man hela tiden stöter undan den kommunala eller den landstingsvården och gör den sämre. Och så skyller man på den. Det här är emot av hur man håller på. Chefen går ut och säger, ja, de jobbar väl inte tillräckligt hårt. Det är väl liksom underförstått. Det är väl om det var privat, då hade det varit effektivt. Hela det här språket är symptomatiskt för det. Och det är ju det här är ju en uttalad strategi alltså som det republikanska partiet använder. Alltså du kan gå in och läsa hur policyn kring det här låter och hur man på bästa sätt ser till att privatisera gemensamt ägande. Det är ju konstant det sättet man gör det på. Även om man inte även om det inte skulle finnas en sån konspiration så är det fortfarande så här. Det blir ännu svårare att flytta pengar mellan de olika instanserna om alla ägs av olika ägare än om alla är offentliga. Alltså, när alla är offentliga så blir det ju mycket lättare att fördela de offentliga medlen till verksamheter som behöver dem för att se till att det inte blir den här typen av överskott. Det är svårare när alla är fristående företag. Absolut. Och jag menar, en av de enklaste sakerna som det tenderar att vara, det är att man ser till att man styr nerifrån och upp. Det vill säga att de som är chefer, de är tillsatta av de som jobbar på avdelningarna. Mm. Alltså det är en ganska enkel grej. En annan väldigt enkel grej, det är att man hela tiden visar den totala, alltså man är totalt transparent med alla kostnader. Mm. Det är någonting som brukar få framförallt högt motiverande sjukvårdspersonal som kanske inte är sådär motiverad av att tjäna mycket pengar. De har gjort det valet. De vet att de inte kommer bli finansiellt fria vid 50. Wink, wink. Utan det blir man inte på den typen av land. Det blir man inte på den typen av slit. Utan när man börjar närma sig 50-60 så är man trasig. För det är ett slitsamt och hårt jobb. Men man gör det för andra människor.
de människorna tenderar att vara väldigt bra på att förstå ekonomisk realitet. Och är man ärlig med så här mycket budget har vi, vad kan vi spara ner på? Låt oss fundera på det tillsammans. Det är om man nu måste spara, men i det här fallet behöver man ju inte ens spara. Vi har ett överskott. Hallå? Hallå? Ja, skitsamma. Ja, det är så jävla dumt. Och sen ska folk gråta. Ja, men det är så här fungerar det ju i offentlig regi. Och man bara... jag tror att du borde läsa böcker som beskriver Submerged State och hur det fungerar. Och Thatchers ideologi och hur hon tänkte. Och Reagans, liksom... Det var ju inte så här... Jag vet inte. Det är så här, man bara... Titta på USPS i USA. Det är 20 års tid av det republikanska partiet att göra USPS fullkomligt odugligt. Och man har fortfarande inte lyckats. Vilket är en total staple för hur väl det kan fungera. Jag tycker Frallex formulerar det bra. Vi sköt i foten. Varför klagar du på att du inte kan springa? Precis så. Mycket bra metafor. Vill du prata om att vi ska ha mer marscher mot covid?